Då står vi med backen Jens Holmström här efter att ha förlorat med 1-0 surt här i Karlskoga. Ja, du fick kliva ner som back efter halva matchen. Hur kändes det? Ja, men det är kul. Kul att testa på något nytt. Farsan är ju gammal gubbback, så han har alltid sagt att jag borde kliva bak. Men jag skulle göra det när jag är äldre. Jag vet inte om det betyder att jag är gammal nu. Jag vet inte. Men det var kul. Ja, vad sa Tony där när du fick kliva in? Det var lite kort om backar och någon som fick spela jäkligt mycket. Ja, Folino-gubbarna såg lite trötta ut. Det var Tjanecki som bara frågade Tony, hörde jag bakom, om jag fick, får jag låna honom? Så ja, ta han då. Så då var det bara byta omklädningsrum och båskant. Ja, matchen börjar ju så där. Vi hade första skottet efter 11 minuter. Ja, vad sa ni för matchen? Vad var gameplan? Ja, men vi vill ju vara starka i mitten. Som vanligt vill vi ta bort mitten och speciellt mot de här som är jävligt bra när de får komma in i zon. Det är flera gånger de kommer in och de stannar på blå och hittar andra vågen och hittar 2-1 lite här och var. Och det är väldigt svårt att spela mot. De är duktiga på det. De kan nog vara bäst i serien. Det är de eller Björklöven som är jävligt bra på det. Och ofta det är de som gör flest mål också. Så det vill vi försöka ta bort. Jag tycker vi lyckas hyfsat. Men det är ju några gånger de får komma igenom. Och då blir det ofta rörigt direkt när första vågen får komma direkt på mål, så är det lite svårare att liksom sortera ut, för då kommer någon back här och någon forward där, de fyller på. Så där hamnar vi lite på efterkälken tycker jag i början och hamnar lite på hälarna. Jag tycker vi jobbar oss in i matchen. Det är ändå en svår borta match. Det är ett bra lag vi möter och lite avvaktande start, men jag tycker vi jobbar oss in rätt bra i matchen och gör en bra borta match. Ja, det såg ut nästan som ett helt annat lag när ni kliver ut i tredje. Får en vändning på dem direkt, har tre heta lägen bara första minuterna. Vad sa ni för sista? Nej, men egentligen bara fortsätta. Alltså, det handlar ju om små grejer. Första andra perioden, det är ju inte så att vi är jättedåliga. Alltså, de är överlägsna, utan de gör sina saker lite bättre än vi gör våra. Liksom. Och vi sa bara, men se till att verkligen göra våra saker bra så kommer det. Och jag tycker vi gör det. Vi tar tag i taktpinnen lite mer. Våga hålla lite mer i pucken. Börja spela lite mer. Och framförallt få fast den lite mer i deras zon och kan jobba på dem. För där är vi bra och där får de strul med oss varje gång tycker jag. Vi måste bli lite bättre på det. Jag tycker det har känts lite så några matcher på rad nu. Där vi kom inte riktigt ner och får fast den. Vi gör jättemycket bra grejer. Men för att göra mål så krävs det liksom att man får fast pucken i anfallszon och kan jobba på dem lite. Ja, det var väl egentligen nästa fråga. Det har gått lite troll i målskyttet. Här har vi några heta lägen. Vad kan det bero på? Jag vet inte. Det går alldeles. Alltså, det är ju ingen som inte skjuter för att göra mål. Alltså, man gör ju sitt för att göra mål. Det är ju det man försöker. Och vi skapar ju lägen. Sen det är det surt som fan. Jag menar, vi har många bra lägen. Vi har ju Lundberg, Krusman är ju där som illrar på returer till höger och vänster. Vi har några styrningar som är bra. Karlberg får ju ett drömläge i mitten och får en jäkligt bra träff också på den. Jag tror målvakten vet knappt om att han tar den. Liksom. Vi är ju där, men ja, tight match och de drar längsta stråt idag tycker jag. Målskytte överlag, det kommer. Det kommer och går det där. Det går inte göra så mycket åt. Ja, lite speciellt. Nu spelar vi match igen redan på söndag mot Kristianstad. Och vad ska ni göra? Vad ska ni ta med er från den här matchen? Men det är väl tron på vårt liksom, att vi ska fortsätta göra våra grejer. Då är det som var nyckeln till framgång förra året. Det är det som är nyckeln till framgång i alla bra lag som man ser. De är ju bra på samma saker dag in och dag ut. Och just nu har den här säsongen har varit lite mycket väldigt bra insatser och liksom lite svagare insatser. Vi måste väl hitta vårt. Sen det går lite tunt om folk. Förhoppningsvis underlättar det om vi får tillbaka lite gubbar och kan komma in i det. Det har varit lite hackigt och dant nu också. Den här säsongen är ju lite speciell. Nej, men jag är inte orolig så. Sen är det klart att vi är inte nöjda med att komma hit och torska med 1-0. Liksom. Vi vill ju åka och spöa alla lagen, det har vi sagt. Vi vill ju vara ett topplag och då ska vi kunna slå topplagen också. Liksom. Ja, men tack så mycket och lycka till. Tack.